Klapp. Hej damer och herrar, idag tänkte vi bara med gå tillbaka i historien lite. För det är nämligen så för ungefär en månad sedan så fyllde våran YouTube-kanal 6 år. Och på 6 år hinner man göra en jäkla massa videos. Så vi tänkte egentligen bara kolla igenom några gamla klassiker. Eller jag vet inte om man kan kalla dem klassiker ens. Men det är i alla fall gamla videos vi tänkte kolla igenom och berätta bakgrunden för de här videorna. Den filmen som jag har valt att vi ska kolla på, det är den äldsta av de filmerna som vi kommer kolla på idag. Ja, den släppte 2011. Ja, så den är 5 år gammal. 5 år gammal. Och ja, men vi tar väl snacket efteråt. Vi tar och kollar på den. Yes. The quality, man. This is the quality content. Som är alltså Jonssons ben. Usch. Jävlar, det här blir lite snaskigt direkt. Ja, den är snaskig som fan. Jag känner igen den där låren. Ja. Sluta. Ja, det kommer en till. Naken man. Det är sjuka ljud på det. Ja, det är en riktig... Gjorde ni det? Vi måste nog sänka lite, annars kommer vi kunna titta på ett snack. Jävlar vilken skägg i frillor då. Det var helt raka. Ja, det var en sån här kräftid. Oh, där kom en gammal. Det där är Rasmus för er som inte vet. Han var en gammal medlem. På med gastronomen. Och där har vi Jonsson. Åh, där kommer den här skevet. Nej. Vi hade en jävla vattenflaska. Dags att vi gör elektropol. Brorsan, vi kör elektropol. Spela någon från elektropol. Hela Stockholm. Ja, då får du bara berätta historien om det här. Okej, så hela den här, jag kommer inte nu, alltså det var så jävla länge sedan, så jag har ingen aning, jag kommer inte ihåg exakt så här, vad vi tänkte när vi skulle göra det. Det var mer bara att vi ville göra en, det var du, jag och Rasmus då. Och Rasmus är, för er som inte vet, han var med och gjorde mycket filmer back in the days. Han var min granne då, så att så fort vi skulle göra en video egentligen så var ju Rasmus med. Exakt. Back in the days. Och vi var bästa polare liksom och hängde hela tiden. Så. Alltså alla våra videos i början var ju så att vi hade någon basidé. Ja, exakt. Och i det här, något litet tema typ. Exakt, och det måste ju vara den här kissdelen, alltså just med glasögonen. Ja, men det, ja, exakt, det var det. Och sen så bara, ingen manus eller någonting. Nej. Och sen vart slutet alltid konstigt som fan. Ja. När vi gjorde den här, då var den här jävla elektro... Vad fan heter den ens? Det är från Idol. Ja, det heter Elektropol. Ja. Den heter inte Elektropol, den heter den. Den heter annat. Elektropop. Elektropop. Ja, så här var det. Jag kommer ihåg, alltså Crystal Clear. Det var så att vi, och då var vi, alltså det var ändå 2011, så jag förstår inte varför, men jag fick för mig, de vill ha mer låten Elektropop. Och då sa jag bara, nej, vi kan inte ha det för den är copyrightad. Är den det? Nej, alltså alla låter är copyrightade i någon form. Ja, det var på ett eller annat sätt. Och då sa jag så här, vi kan ta med den här låten. Nej. Och då var Jonsson så jävla jämvis, bara, jo, vi ska ha med den här låten. Då tänker jag sjunga den här låten i videon. Då sa jag bara, du får fan inte göra det. Gör ni det? Så då spelade jag beatboxade och Rasmus sjöng i backer. Och så gjorde vi om den till Elektropol istället för att inte få något problem med copyright. Just det. Så det var den filmen. Vacker. Ja. Fint att kolla tillbaka. Väldigt konstigt, som hälften alla våra videos har varit också. Ja. Min video jag tänkte snacka lite kort om är då Haffagus, och den har nog många av er sett. Men nu ska vi snacka lite mer om backstoryn. Hur kommer det sig att vi börjar spela in den videon och sånt där. Så vi kan ju bara kolla ett litet snutt av den här vackra videon. Min swag var ju enorm där. Kan du lägga ner ditt nummer i min telefon? Eller liksom lite pimp. Jag tyckte det var så snyggt. Visst var den liknande jacka väl, men inte Norge? Ja, vi köpte exakt när vi hade Haffagus i Norge. Tack så mycket. Du svingar lite där. Ja, alltså, det här är mål av dansmövet. Dansmövet. Ja, just det. Det här är inte faktiskt nice. Som skrek. Jag som filmar idag. Tillfällig kameraman. Halla, lillkula. Halla, lillkula. Ja, det är ju Dore. Ja, första Haffagus var det inte bara jag. Det var ju Ture Durin med också. Just och Jonsson var ju med. Men det klippte vi bort. Nej, jag vet inte. Jo, du var ute och spelade Haffagus. Jag var också med. Nej. Jonas var också med. Ja, jag var också med. Var du också med? Ja, jag var med. Det var Jonas som var med. Jag håller du någon Jonas då? Nej, det är en guss. En guss. Ja, det kan samma. Det blev inte så mycket karriär för min del. Vadå, men hur känns det att gå fram när en mamma stod sådär? Men jag har en ganska konstig alltså, bild. Jag tycker inte det är jobbigt att stå sådär. Särskilt när jag vet att det filmas så skiter jag fullständigt i det. Jag tycker inte det är konstigt. Jag tycker om awkward.
Jag tycker jag kan. Jag brinner. Jag frodas i avskildhet. Jag tycker det är kul. Den här tycker jag är lite cringe, hon fattade vi ingenting att prata om. Alltså, den här är tycker du inte att det är jobbigt att kolla på när du ser det? Ja, men alltså, 'cause I'm loving, det är en dragnas för dig. Men hur du, skulle du göra samma sak idag liksom? Nej. För sen har du ju en massa visningar liksom. Sen går vi ut med glasögon och så bara, ah, swaggen är enorm. Men så här var det, jag kommer ihåg att jag ringde upp Jonsson och så sa jag bara du, för då hade jag fått någon idé om att alltså, vi skulle testa Haffa Guss, eller det hette ju inte ens Haffa Guss då, bara Haffa Damer på plattan. Mm. Det var inte ens plattan då heller, utan nej, var bara någonstans. Nej, men jag började gå runt och fråga brudar om deras telefonnummer. Ah, alltså, det är det som är grejen. Och då hade ni, det hade inte gjorts någon gång i Sverige då, så vi var med första. Och Jonsson bara, ja för fan absolut. Och sen drog vi till plattan då, ställde oss där uppe och sen så började vi filma. Och då var det inte ens, då var det ju både Ture och Jonas Idén som var med på det där. Och sen så bara redigerade vi ihop det, vi hade ingen, alltså vi tänkte inte på att det skulle bli stort. Och sen fick den nästan en miljon visningar ganska snabbt. Men det är också, något som folk inte vet, att den här vart inte så jävla stor direkt. Just det. Nej. Utan det var inte förrän Justin Bieber pranket. Ja, det var ju typ inte förrän efter vi gjorde Justin Bieber pranket som den här vart skitstor. Det var då växte den tillsammans med Justin Bieber pranket. För de var uppladdade typ nästan en vecka ifrån varandra någonting. Ja, något sånt. Ja, det var rätt nära där. Så ja, det var, det var då typ de två typ mest genomslagande, alltså de som slog igenom mest för oss, de videos som på det typ. Och det är samma kläder du har på det där som Ture har när han är Justin Bieber. Ja, exakt. Eller jackan eller vad. Det är jättemånga också som undrar om Haffa Guss, för jag får ju ganska många nummer om jag faktiskt har kontaktat någon dam efter och du vet så här inlett någon relation. Någon relation. Och det har faktiskt hänt en gång. Jag kommer ihåg, jag drog över några damer hem till mig då. Ja, vi hade något litet kalas eller något. Lite kalas. Så att du drack och hade det kul. Och sen drog jag över några Haffa Guss damer. Jag vet inte hur det slutade, men nej, alltså, du vet. Men nej, alltså efter jag får numren så tar jag bort dem. För annars skulle jag ha en miljard nummer. Och det vill man inte ha. Alltså det är mer för konsten. Jo, exakt. Det är mer en kameragrej liksom. Framför kameran. Ja, exakt. Jag har i alla fall valt att prata om när vi besteg Sveriges högsta berg, Kebnekaise. Det var ju 11 månader sedan, så det var inte så jättelänge sedan. Det var ju liksom för 5 år sedan. Så. Det här är säkert någonting som ni flesta som kollar på oss har sett liksom. Om man inte har det borde ni kolla på då. Precis. Ja, den här filmen har varit gjort, eller det är två filmer, men vi kan välja att ta kolla på en liten snutt av den första. Men alltså det är Kalle som måste åka alltså. Ja, det var här vi körde stensarspåsen av vem som skulle, vilka som skulle få åka liksom. Alltså den här dagen egentligen, jag trodde att när den här dagen var slut skulle vi jobba, åka hem och sova och ha en trevlig helg liksom. Men vi bestämde oss helt spontant för att bestiga Kebnekaise. Det här var ju samma liksom tid då den här filmen Everest släpptes. Så vi var ju verkligen så här inspirerade och kände bara nej, alla måste ska bestiga någonting liksom. Just det. Ja, grejen är liksom, även om det var så sjukt så här påfrestande både så här fysiskt och psykiskt. Så man väl har gjort det, så var det ju verkligen så här typ en, man kände, fick lite så här känsla av ett achievement att man har gjort någonting liksom. Utan tvekan. Med sitt liv liksom. Men, men sen också det häftigaste tycker jag, för vi är så jävla spontana. Så det var ju verkligen en grej bara vi kom på så. Och sen så kom jag drog hem och snackade med farsan så här. Och bara, nej men jag ska besiga Kebnekaise imorgon. Han bara, du vet såhär, va? Och det sa ju dina parents, för det var ju inte att vi tränade. Ni har ingen, liksom, ingen erfarenhet av det. Och i början tänkte vi göra det liksom. Vi tänkte ju aldrig vet, att vi skulle, det har varit i två filmer. En var till resan dit, beroende av att egentligen skulle vi åka en helikopter från den här fjällstationen 2 mil som vi sen var tvungna att gå liksom. Yes, då såg vi här ångestladdade och rädda för att vi måste till en gå till Kebnekaise-stugan. För att det här helikopterna ska inte flyga det här dåliga vädret. Och jag har aldrig gått någon gång ensam så här länge alltså. Nej, inte jag heller, men du är inte ensam, du har ju med. Ja, om du dör så blir jag ensam. Och det räknar jag med. Men om vi blir för länge så äter jag dig om vi blir hungriga. Ja, kan vi kalla för jävla fanor vi är. Det är sjukt. Alltså man ser ju här liksom hur jävla oförberedda vi är egentligen. Ja. Alltså vi skulle ju alltså, låna och hyra så här vandringsskor och sån här rätt is. Ja, grejer till skolan där uppe. Så vi hade ingen aning om att vi skulle vara vandra liksom, i 6 timmar där. Nej, för vi skulle ta en helikopter. Ja, precis, vi skulle ta en helikopter. Men tydligen så var det molnen för låga liksom, så att man kunde inte flyga helikoptern då. Så jag vandrade liksom, i 6 timmar i mina nya vita Air Max som jag bara tänkte, du vet. När ni hade räknat med en chillresa. Ja, en chillresa där var liksom. Exakt, vi hade ju tänkt på att imorgon ska vi bestiga Kebnekaise. Men det var ju inte här, alltså det här var nästan jobbare än alltså, Kebnekaise. Ja, alltså, och det jobbigaste var ju att dagen efter man vaknade hade man typ, alltså sjukast träningsverkande ben. Man var redan helt, alltså, helt slut liksom. Och då liksom klockan 8 på morgonen ska man börja vandra upp för det där till 12 timmar till. Det är så, okej. Alltså det gjorde ju så att det blev 10 gånger jobbigare faktiskt. Sorry. Men det var 2 filmer. Det blev det. De bra filmer också. Så om ni inte har sett dem, check it out. Check it out. Nej, just det. Det måste vi också snacka om nu, här och nu.
Vi sa ju så dumt i videon att vi skulle bestiga Mount Everest ifall vi nådde 50 000 likes. Men vi la aldrig en deadline på det. Nej. Det hade varit en grej. Nu har vi typ så 43 000 likes eller någonting. Så det är nära liksom. Men vi skulle sagt så här bara, ja men om vi får 50 000 likes inom 3 månader. Ja, man måste ha någon deadline. Så jag vill säga att det är preskriberat nu. Ja, det är preskriberat. Ingen bestigning. Det kommer inte hända. Nej. Eller? Jonas kanske. Yes, nu har jag min lilla video här. Och det är en video som är... Den är inte så gammal, 10 månader har den legat uppe på vår YouTube-kanal. Och det är en konstapels kärlekshistoria. Och det här var en jävligt spontan video. Mm. Jag tror aldrig vi har gjort en så här spontan film. Jo, det har vi. Ja, det är back in the day. Men det var verkligen knackigt att hitta på manus och sådär. Men till slut så pusslade vi ihop det som blev den här filmen. Ja. Men vi hade så mycket andra idéer och det blev så sena kvällar så att... Den har mycket betydelse i den här rullen. Ja, det har den faktiskt. Då ska jag empowera den. Du, förresten. Jag tror att Katrin har min fru alltså. Hon vill posta bara med alltså. Outfits. Ja, de är guld alltså. Ja, jag skulle inte vara så snabb med att gratulera för det. Jag misstänker att det inte är min bulle. Det är någon annan som har stoppat dit den. Nej, men inte Katrin. Hon skulle aldrig... Jo, nej, men det är något konstigt med det där alltså. Ja, det är 345 BR som kontaktar Zebra 4. Vi har en välhängd gärningsman som springer runt i stan och heter... Välhängd gärningsman. Ja, uppfattat. Zebra 4. Ja, det är ett isberg genom hela filmen liksom. Vilket är skumt. Och där ser man... The Big Snake. Vi la in en jättestor, vad heter det, balle i min byxa. För att det skulle ge lite extra feeling till. Ja, vi har ju bara en gigantiska dildo som vi kallar för Bastian. Som vi har haft med i många filmer. Och här kommer jag ihåg att vi tänkte att vi skulle ha en sån överdriven scen. Att man bara skjuter och missar. Lite såhär Stormtroopers feeling liksom. Ja. Och där är det låst såklart. Fast det är roligt, vänta jag måste spela tillbaka. Det roliga är att den här dörren som de kommenterade, man låser ju upp den inifrån. Kolla här, om jag passar där. Man låser ju upp den inifrån liksom. Vi måste tänka att Jonas är i chock där han jagar upp. Ja, exakt. Som skjuter hej vilt. Kommer inte ut. Det är här, nu vänder hela grejen. Och jag kommer ihåg, vi hittade på mycket under loppets gång. Men... hela tiden när vi gjorde den här så kände vi bara att det här kommer bli bra liksom. Nej, men roligt, alltså det gör vi i och för sig fortfarande, men just här, det här är så här, verkligen alltså hur vi skapar en film. Vi hade en idé och det hade vi inte ens med. Mm. Och det var att Jonas skulle göra Ole Dole Doff och så skulle det gå, alltså han skulle fortsätta hur länge som helst. Så hela idén var att Jonas skulle Ole Dola så här, som fan. Alltså vi hade typ 20 olika ramser. Ja, vi kan visa, jag tror vi har behind the scenes material på det. När Jonas ska Ola och Gamla Sander. Ja. Kommer här. Elling, välling, vattenspruta. Slog en kärring mitt på truta. Ellen dellen. Karusellen. Marmor, farmor, korv med bröd. Jag... Han Jag hela tiden. Jag väljer dig. Nej, jag hamnar på andra person. Okej, så jag börjar där. Jag väljer dig. Va? Okej, vänta. Men oavsett vad så var det så att vi spelade in den här och höll på hur länge som helst. Men om ni ser hela filmen så slutar det med att Jonas skjuter sig själv. Och det var för... Jonas börjar ola lite. Han börjar ola lite, men sen avbryts att Jonas skjuter sig själv. Det var för att redigeringen... För det första var klockan 5 på natten. Vi var så jävla trötta. Och sen slutar det med bara... Jag hade redigerat hela tiden som sköt sig, så släpp vi fortsätta med det. Det var det roligaste i stunden. Det blev en liten så här tribute till den här gamla, vad fan, Lonely Island. Ja, just det. Såhär med låten. Exakt. Men det är ofta det är många saker, typ såhär moment. Det här kanske inte blir ett våran såhär kändaste film eller någonting sånt. Mm. Men det är många moment som, det är som värmer oss lite mer, som vi tycker är lite roligare. Mm. Liksom, alltså, man har ju interna skämt sånt som kanske inte alla förstår heller. Men så vissa filmer är mycket roligare för oss att kolla på. Ja, vi garvar ju så när vi kollar på det. För vi vet ju hela alltså, bakgrunden också, hur mycket skeva när vi spår runt i den jävla, i källaren. Ja, det var egentligen allt vi tänkte idag för den här videon. Vi vill se lite mer i den här videon vad ni tycker om det här. Konceptet. Vi har inte riktigt suttit och snackat om våra gamla videos förut. Det är en ganska alltså, välkänd trend på YouTube. Ja, exakt. Men vi har aldrig gjort det. Så se vad tycker ni? Är det roligt att kolla på eller suger det?
Vi känner så att vi har mycket historier att berätta om videosarna, sånt som inte kommer med i själva klippet. Men det är mycket som händer bakom kameran också. Som man inte vet, ja. Ja. Så vi har mycket att öppna upp oss och säga om. Ja, precis. Men det var inte så mycket mer än det, så ses vi i nästa video. Vi älskar er. Bye, bye. Single.